Det är så lugnt här i gräset, Erik. Ja, Anna. Perfekt plats att titta på himlen. Jag är glad att vi tog med oss solförmörkelseglasögon. Det är viktigt att skydda ögonen vid en eklips. Verkligen. Jag läste att man aldrig får titta direkt. Nej, solen kan verkligen skada ögonen annars. Jag tycker teleskopet är smart. Kan vi använda det nu? Inte direkt mot solen, men kanske innan eklipsen börjar. Ska vi kolla om molnen kommer att störa? Det ser ut att vara ganska klart. Tycker du inte? Jo, men det blåser ju lite. Kanske molnen rör sig snabbt. Jag hoppas himlen förblir blå under hela förmörkelsen. Vet du när eklipsen börjar exakt? Enligt mina anteckningar ska den börja om 15 minuter. Bra. Ja, det är spännande. Jag har aldrig sett en riktig eklips. Inte jag heller. Bara på bilder i böcker. Eklips betyder att månen täcker solen, eller hur? Ja, och det blir som natt mitt på dagen ett litet tag. Ibland sjunker temperaturen lite också. Jag har hört att fåglar kan börja tro att det är kväll. Det händer inte så ofta i Sverige, faktiskt. Nej, nästa totala solförmörkelse här är om flera år. Tur att vi kan se en partiell eklips idag. Ja, vi måste vara försiktiga hela tiden. Jag gillar att vi tog med oss fika också. Det känns som en picknick och vetenskap på samma gång. Jag känner mig lite som en astronom. Anna, vill du läsa lite mer fakta från dina anteckningar? Gärna. Här står det att eklips betyder förmörkelse på svenska. Och nästa totala eklips syns i Europa år 2026. Vad spännande! Då kanske vi reser för att se den också. Det vore häftigt. Men nu njuter vi av denna stunden. Hej! Jag vill gärna hyra en båt idag. Går det bra? Hej! Ja, det går bra. Du behöver inget båtkörkort. Vad bra! Jag har aldrig kört båt förut. Ingen fara. Våra båtar är enkla att köra. Vilken typ av båt är det? Det är en liten motorbåt. 4 personer får plats. Finns det flytvästar till alla? Ja, vi har flytvästar i alla storlekar. Vad behöver jag veta om säkerheten? Bär alltid flytväst och håll dig nära stranden. Måste jag följa en viss rutt? Ja, här är en karta med rekommenderad rutt. Undvik huvudfåran där stora båtar kör. Finns det några slussar på vägen? Ja, en liten sluss. Jag visar hur den fungerar. Tack! Är det svårt att använda slussen? Nej, det är ganska enkelt och tar bara några minuter. Hur lång tid tar hela turen? Ungefär 2 timmar. Om du tar det lugnt.
Hur mycket kostar det att hyra båten? Det kostar 500 kronor för 2 timmar, inklusive bensin. Hur mycket bensin går åt? En tank räcker det hela turen. Du behöver inte tanka. Vad händer om det regnar? Vi kan ju boka om tiden. Eller ge dig en regnjacka. Vad fint. Är det vanligt att hyra båt här? Ja, speciellt på sommaren. Många turister gillar det. Vilken är den bästa platsen att stanna och fika? Det finns en liten ö där du kan äta picknick. Det låter härligt. Är det tillåtet att bada? Ja, det går bra. Men bada aldrig ensam. Tack för alla tips. Vad heter du? Jag heter Magnus. Och du? Jag heter Anna. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas, Anna. Är du redo för båtturen nu? Ja, det är jag. Låt oss börja äventyret. Perfekt. Följ med så visar jag dig båten. God morgon, Erik. Tack för att du hjälper mig idag. God morgon, Lina. Självklart hjälper jag gärna till. Kan du ställa burkarna här på bordet? Självklart. De ser jättefina ut med snören och etiketter. Jag hoppas folk gillar sylt till jul. Det är en tradition. Ja, många tycker om att köpa hemgjord sylt på marknaden. Kan du hänga upp lite mer granris på kanten där? Visst. Granris doftar så gott. Riktigt juligt. Vi borde lägga pepparkakor fram också, tror du? Bra idé. Pepparkakor är alltid populära på julmarknader. Och våra små prydnasaskar, var passar de bäst tycker du? Ställ dem bredvid sylten så syns allt tydligt. Smart! Vad tycker du om priserna? Är de lagom? Jag tror det. Sylt för 40 kronor och kakor för 20. Perfekt! Jag har skyltar här. Vill du skriva med mig? Ja, jag skriver gärna. Ska jag använda röd penna? Ja, det ser festligt ut mot det vita pappret. Vad tycker du om snön? Det är fint, men kallt. Jo, det är mysigt. Jag älskar snö på julmarknader. I Stockholm brukar julmarknader alltid ha snö. Ja, det ger riktig julkänsla. Folk blir glada. Har du varit på någon annan marknad i år? Nej, bara denna. Men jag har besökt Gamla stans marknad. Där säljer de också handgjorda dekorationer. Det är min dröm att stå där en dag. Mycket folk. Säkert. Men här är det också mysigt och lugnare. Nu är allt nästan klart. Ser det bra ut tycker du? Det ser perfekt ut, Lina. Allting är så fint dekorerat. Tack! Nu hoppas vi att många vill handla idag. Ja, och vi kan bjuda på smakprov om någon tvekar. Bra idé! Jag ska hälla upp lite sylt på små skedar. Tur att vi tog med termos med kaffe också. Det värmer.
Verkligen. Nu är vi redo för en riktig marknadsdag. Hej! Jag undrar om du kan hjälpa mig med lite information. Hej och välkommen! Självklart. Vad vill du veta? Hur länge är vattenparken öppen idag? Vi har öppet från 10 till 18 idag. Perfekt! Finns det olika pooler och rutschbanor? Ja, det finns 3 stora pooler och 5 rutschbanor. Kul! Finns det något för små barn också? Ja, vi har en barnpool med leksaker och små rutschbanor. Min son älskar vattenlekar. Finns det simkurser? Ja, vi erbjuder simskola för barn mellan 4 och 10 år. Vad kostar inträdet för vuxna och barn? Vuxna betalar 120 kronor. Barn 80 kronor. Finns det familjebiljett? Ja, en familjebiljett kostar 320 kronor för 4 personer. Bra pris! Måste man boka i förväg? Det rekommenderas, särskilt under helgen. Kan jag boka för idag åt mig och min son? Absolut. Vad heter du och din son? Jag heter Erik och min son heter Lukas. Ska ni komma nu direkt? Ja, vi står bara utanför och väntar. Då bokar jag 2 biljetter för Erik och Lukas. Kan man hyra handdukar här? Ja, det kostar 20 kronor per handduk. Okej. Vi vill gärna hyra 2 handdukar också. Då lägger vi till det på er bokning. Finns det någon restaurang eller café här? Ja, vi har ett café med svensk fika och lättare rätter. Vad roligt! Får man ta med egen mat? Nej, tyvärr är det inte tillåtet i vattenparken. Förstår. Är det många besökare idag? Nej, det är ganska lugnt just nu. Vilken är den populäraste rutschbanan? Vår längsta rutschbana, Blå Blixten, är väldigt omtyckt. Den går hela 50 meter och har svensk rekordfart. Wow, det låter spännande. Tack för hjälpen. Varsågod. Välkomna in och ha en riktigt rolig dag. Tack för att du hjälper mig idag, Erik. Självklart, Anna. Det ska bli roligt med en äggjakt. Barnen älskade varje påsk. Har du gjort det förut? Ja, när jag var liten. Vi hade alltid äggjakt hemma i Malmö. Vad kul! Vi ska gömma äggen i trädgården här. Bra idé. Vi har många buskar och blomkrukor att använda. Exakt! Jag har köpt 24 färgglada plastägg. Perfekt. Ska vi lägga godis i äggen också? Ja, jag har små chokladbitar och russin. Smart. Det är bra med något nyttigt också. Barnen blir glada. Vi måste bara tänka på säkerheten. Sant.
Inga ägg nära gatan eller taggiga buskar. Jag kan gömma några ägg mellan stolarna här. Bra. Jag lägger några bakom blomkrukorna. Vi borde också berätta reglerna tydligt. Ja, till exempel inte springa för snabbt. Och inte knuffas eller bråka om äggen. Bra. Hur många ägg får varje barn ta? Kanske max 4 per barn. Så blir det rättvist. Jättebra. Vem vinner? Den som hittar flest ägg. Ja, och vi kan ge ett litet pris till alla. Vi gjorde alltid så när vi var små. Jag tycker det är viktigt att alla känner sig glada. Visst. Visste du att äggjakt är en gammal tradition i Sverige? Ja, det är vanligt med påskägg i hela landet. Ofta kommer påskharen och gömmer äggen här. I min familj målade vi alltid riktiga ägg också. Ska vi måla några ägg nästa år? Ja, visst, det vore kul. Nu börjar vi gömma äggen. Jag ställer min korg här. Kan du ta fram chokladen? Ja, här är den. Ska vi börja lägga godis i äggen? Ja. Sen är vi nästan färdiga att börja jakten. Barnen kommer bli så glada. Det här blir en toppendag. Hej! Välkommen till kaffeworkshopen. Vad heter du? Hej! Jag heter Anna. Tack så mycket. Jag heter Erik. Har du varit på en kaffeprovning förut? Nej, det här är min första gång. Jag är lite nervös. Ingen fara. Det kommer bli roligt. Gillar du kaffe? Ja, jag dricker kaffe varje morgon. Hemma i Göteborg. Vad kul! Idag ska vi prova 4 olika sorters kaffe. 4 sorter? Från vilka länder kommer de? Vi har kaffe från Etiopien, Colombia, Kenya och Brasilien. Jag har hört att Etiopien är kaffets ursprungsland. Precis. Där började man dricka kaffe för över 1000 år sedan. Vad spännande. Hur rostar ni kaffebönorna? Vi rostar dem lätt här på plats så smakerna blir tydliga. Ljusrost ger mer syra och fruktiga smaker. Jag brukar köpa mellanrost. Vad är skillnaden? Mellanrost har en något fylligare smak och en lägre syrahalt. Och mörkrost, är det mest populärt i Sverige? Ja, faktiskt. Svenskar älskar mörkt, fylligt kaffe. Hur förbereder ni kaffet idag? Vi använder handbryggare för att kontrollera smaken bättre. Jag har bara kaffebryggare hemma. Är det stor skillnad? Lite, men viktigast är kvaliteten på bönorna. Jag vill gärna prova att mala mina egna bönor hemma. Det är ett bra sätt att få färskt kaffe varje gång. Kan du visa mig hur man känner olika smaker i kaffet? Självklart. Vi börjar med etiopiskt kaffe. Känn efter. Det luktar blommigt och lite citrus. Är det rätt? Ja,
Etiopiskt kaffe har ofta blom- och citrustoner. Vad lär man sig mer på såna här workshops? Du lär dig känna arom, smak och hur bönorna påverkar allt. Jag trodde kaffe bara var kaffe, men det är ju så mycket mer. Ja, kaffe är både kultur och vetenskap. Kul att du är nyfiken. Tack, Erik. Jag ser fram emot att smaka på de andra kaffesorterna. Varsågod. Nu häller vi upp nästa kopp till dig. Hej, Anders. Kan du visa mig hur man installerar tanken? Hej Maria! Ja, självklart. Det är inte så svårt. Vad är det första steget? Först måste vi välja en bra plats i trädgården. Måste tanken stå nära stupröret? Ja, det är bäst. Då kan regnvattnet lätt rinna ner. Hur stor är den här tanken? Den rymmer 300 liter. Det räcker för en liten trädgård. Ska vi använda den till att vattna blommor? Ja, och grönsaker också. Regnvatten är bra för växter. Behöver jag några speciella verktyg? Bara en skruvmejsel och kanske en såg. Allt finns här. Bra. Hur kopplar vi ihop tanken och stupröret? Vi gör ett hål i stupröret och sätter dit filtret. Vad gör filtret? Det stoppar löv och smuts från att komma in i tanken. Kan jag använda vattnet direkt efter regnet? Ja, men det är bäst att filtrera det först. Hur länge räcker 300 liter, tror du? Det beror på hur ofta du vattnar. Kanske 2 veckor. Måste jag göra rent tanken ofta? 1 gång om året brukar räcka. Då tar du bort alger. Kan tanken frysa sönder på vintern? Ja, om den är full. Tum den på hösten för säkerhets skull. Oj, det visste jag inte. Tack för tipset. I Sverige är det vanligt att spara regnvatten i trädgården. Bra, då gör jag som grannarna i Uppsala. Kan man använda vattnet till att tvätta bilen också? Ja, det går ju bra. Men inte till att dricka. Nej, det förstår jag. Vattnet är ju inte rent nog. Precis. Växter gillar det ändå bättre än kranvatten. Vad kostar en sån här tank ungefär? Den här modellen kostade runt 2000 kronor. Det är inte så farligt. Och man sparar pengar på vatten. Och det är bra för miljön också. Tack för all hjälp idag, Anders. Ingen fara, Maria. Lycka till med dina blommor. Hej! Jag heter Anna. Jag vill gärna besöka slottet. Hej, Anna! Välkommen till vårt slott i Mariefred. Tack så mycket. När öppnar ni på morgonen? Vi öppnar klockan 10 och stänger klockan 17. Varje dag. Är det mycket folk på vardagar? Nej, det är lugnare på vardagar än på helger. Vad kostar en biljett för vuxna? En vuxenbiljett kostar 120 kronor.
Kan jag köpa biljetten här eller bara online? Du kan köpa biljetter både här och online. Finns det guidning på svenska eller engelska? Vi har guidning på båda språken flera gånger om dagen. Jag vill gärna ha en audioguide. Går det? Absolut. Vi har audioguider på svenska, engelska och tyska. Vad kostar det att låna en audioguide? Audioguiden ingår i biljettpriset, så det är gratis. Vad kan man se i slottet? Finns det gamla möbler? Ja, det finns många gamla möbler och tavlor. Slottet byggdes faktiskt redan på 1500-talet. Oj, vad spännande! Finns det en slottspark också? Ja, vi har en stor park med många blommor och statyer. Får man promenera fritt i trädgården? Ja, trädgården är öppen för alla besökare. Finns det en café eller restaurang här? Ja, vårt slottscafé serverar smörgåsar och kaffe. Kul! Jag älskar svenskt fika. Då måste du prova vår hemgjorda kanelbulle. Det låter jättegott. Har ni parkering nära slottet? Ja, parkeringen ligger precis utanför huvudentrén. Bra. Och måste jag boka parkering i förväg? Nej, det behövs inte. Vi har plats för många bilar. Perfekt. Hur lång tid tar en vanlig rundtur? Det tar ungefär 1 till 1,5 timme. Tack för all information. Jag ser fram emot att se slottet. Varsågod, Anna. Fråga gärna om du undrar över något mer. Jag ska. Ha en fin dag. Detsamma. Och ha en trevlig rundtur på vårt slott. Hej Erik! Ska vi börja förbereda filmkvällen nu? Ja, Anna. Jag hämtar projektorn först. Jag lägger popcornen i skålen. Vill du ha salt eller smör? Salt, tack. Smör är okej, men jag gillar klassiskt bäst. Bra! Vi har även chips och läsk om du vill. Perfekt! Var ska vi ställa projektorn, tycker du? Vid väggen. Under Lisbeth Salander-affischen kanske. Ja. Den svenska filmen var riktigt bra förresten. Ska vi välja en svensk eller amerikansk film ikväll? Jag föreslår en Pixar-film. Alla gillar dem. Bra idé! Visste du att Pixar gjort över 20 filmer? Ja, och Toy Story var ju deras första stora succé. Vilken Pixar-film gillar du bäst, Erik? Jag gillar Upp. Den är både rolig och rörande. Vi kan fråga gästerna vad de vill se också. Just det. När kommer Sofia och Oscar? De sa vid 7-tiden. Ska vi tända några ljus så länge? Bra idé. Det gör det mysigare här i vardagsrummet. Vill du hjälpa mig dra ner persiennerna? Absolut. Det blir bättre bild så. Jag har också fixat några filtar om någon fryser. Smart. Sverige kan vara kallt även på våren.
Vill du smaka popcornen eller vänta på alla? Jag kan vänta. Det känns mer rättvist. Bra syskonanda, Erik. Tack. Har du provat att göra popcorn med ost? Nej, det måste vi testa någon kväll. Vet du vad? I USA äter man ofta popcorn på bio. Ja, precis. Som vi gör idag, hemma hos oss. Nu är allt klart här. Behöver vi något mer? Jag tror vi har allt. Nu väntar vi bara på gästerna. Ser verkligen fram emot en mysig filmkväll tillsammans. Jag också. Det här blir toppen. Hej! Kan du hjälpa mig med lite information? Självklart. Vad vill du veta om färjan? När går nästa färja till Visby? Nästa färja avgår om en timme. Klockan 11. Hur lång tid tar överresan till Visby? Resan tar cirka 3 timmar med denna färja. Behöver jag förboka en biljett eller kan jag köpa här? Du kan köpa biljett här eller online. Det går bra också. Vad kostar en biljett för en vuxen enkelväg? Enkelbiljett kostar 250 kronor för vuxen. Finns det rabatt för pensionärer eller studenter? Ja, pensionärer och studenter får 20% rabatt. Vad bra! Kan jag ta med min resväska på färjan? Absolut. Du får ta med en väska utan extra kostnad. Får man ta med cykel ombord på färjan också? Ja, men det kostar 50 kronor extra per cykel. Finns det café eller restaurang på färjan? Ja, vi har både café och en liten restaurang ombord. Kan man köpa mat under hela resan? Ja, de är öppna under hela överresan till Visby. Finns det wifi på färjan? Ja, gratis wifi finns på hela färjan. Vad skönt. Finns det någon plats att sitta ute? Det finns soldäck utomhus med fin utsikt över havet. Kanske ser man några fåglar eller sälar under resan? Ja, ibland ser man både havsörn och säl om man har tur. Jag hoppas på det. Finns det toaletter på färjan? Självklart. Det finns flera toaletter på olika däck. Kan man ladda sin mobil ombord? Ja, det finns uttag vid många av sittplatserna. Vad behöver jag visa för att gå ombord? Du behöver bara din biljett, fysisk eller digital. Var ligger själva avgångsplatsen på terminalen? Du ser skyltar mot utgång 3. Det är där färjan går. Tack så mycket för all hjälp. Du är väldigt vänlig. Inga problem. Ha en trevlig resa till Visby. Tack. Ha en bra dag. Detsamma. Välkommen tillbaka när du vill.